Har ditt företag påverkats negativt av pandemin? Vill ni öka intjäningsförmågan och konkurrenskraften i ert företag? I så fall kanske vi kan hjälpa er från Paperprovens sida. Just nu erbjuder vi en kostnadsfri och individuell rådgivning med anpassad affärskursning med fokus på affärsutveckling som gör att du kan rusta ditt företag och även förbereda er för tiden efter covid. Kort och gott handlar det helt enkelt om att skapa nya intjäningsmöjligheter. Företag som tidigare varit med i detta projekt är exempelvis Ubitech. Ubitech är ett IT-konsultföretag här i Karlstad. Vi hjälper våra kunder med det mesta inom system och webbutveckling, främst inom industrin och då papper och massa. Tack vare Ställom så har vi nu lyckats paketera våra tjänster till att bli mer tjänsteprodukter eller paketlösningar. Och det har Ställom och Thomas hjälpt oss att kunna få ut ett tydligare budskap och erbjudande till våra kunder. Till exempel inom vårt erbjudande teknisk skuld som handlar om att antingen har konsulten eller utvecklaren gjort ett dåligt jobb tidigare eller så är era system har blivit uråldrade trots att de var perfekta när ni gjorde dem. Så vi hjälper er från dåtid via nutid in i framtid. Och det har vi gjort nu tack vare Ställom och Thomas. Vill även du också ta del av detta kostnadsfria stöd? Oavsett om du är ett litet företag eller ett medelstort bolag, oavsett bransch, så har du möjlighet att få tillgång till stödet. Gå in på paperprovince.com och läs mer.